Det är ju väldigt, väldigt dumt. Så det här kan ni kan lära er av mitt misstag. Jag har noll energi. Och jag har till och med druckit energidryck idag. Det är exakt samma pappa som jag minns. Det är bara att man har missat så många år med varandra. Tjena, mitt namn är Benny Mitkus och varje dag i 180 dagar ser ni mig här på YouTube 18.00. Ja. Jag har vaknat upp från de döda. Igår var jag en... Jag levde inte igår, jag var helt död. Jag låg utslagen på soffan hela dagen. Hela dagen, jag rörde mig liksom. Jack shit, ingenting. Jag har haft så ont i mina fötter. Speciellt i mina stortår. Du kan lägga in en bild här, Sebastian. Bam. Så här ser min fot ut at the moment. Jag är extremt svullen på min vänsterfot i alla fall. Och sen min stortå har fått någon jävla... Alltså så här... Testosteron heter det. Nej, men en sån här testobola. Alltså, vad, fan, det är fel ord. En väldigt, väldigt stor blåsa. Som vi har tagit nål. Vi har tömt det. Det har kommit gul vätska från skiten. Och sen fylls den upp efter någon timme. Alltså bara på någon timme. Så om det fortsätter så här. Att den fortsätter fyllas upp och sånt. Så kommer vi kolla och behöva söka vård för det. För det ska inte vara så. Men ja, som jag sa, jag vet inte om ni såg maratonvideon. Jag har ju storlek 44,5, 44, 45. Det varierar beroende på skor. Och skorna jag klickade hem online, de är ju 44,5. Och det är ju väldigt, väldigt dumt. Så det här kan ni kan lära er av mitt misstag. Det här gör ni inte. Gör inte det. Ska ni köpa löparskor, köp skor som är en storlek större. Jag skulle egentligen, jag var ju inne på det här löplabbet, om ni kanske såg den bloggen. Jag var ju inne där och skulle köpa skor. Men det var så mycket folk där så jag fick aldrig någon hjälp. Och då tänkte jag, men fuck it, jag beställer skor online. Hur svårt ska det vara? Ja, och det... I got to pay for it. Jag fick betala med min kropp. Men jag kom in i mål i alla fall i maraton och det tog mig 6 timmar någonting. 6 timmar, 12 minuter eller någonting. Och det är verkligen inte den tiden jag tänkte komma in i maraton. Jag tänkte verkligen komma in under 5 timmar, men ja, det var antingen att komma i mål eller avbryta. Då kände jag, fuck it, jag måste komma i mål nu. Så jag är stolt över det, men jag är faktiskt inte stolt över min förberedelse, om man säger så. Jag var inte förberedd med skor och allt sånt här. Men hur som helst, första gången jag är ute nu på en dag sedan maraton. Ja, känns otroligt att komma ut. Det har gjort så ont på natten också när man ska sova. Det är så varmt i lägenheten. Jag har haft så svårt att sova. På grund av smärtan. Och sen är det väldigt, väldigt varmt i lägenheten just nu. Det är som sagt jättedålig konditionering i den lägenheten. Vi har inget fönster vi kan öppna i sovrummet. Och det är typ 26-27 grader i sovrummet. Det är väldigt, väldigt varmt. Det blir svårt att andas liksom. Ja, det är mindre än en månad kvar tills vi flyttar in till huset. Så det är bara att bita ihop den sista delen här. Sen har jag ju sett nu att det ska vara 17-18 grader här framöver. Det kommer vara väldigt, väldigt gött ändå att få lite avsvalkning. Jag ska i alla fall till Coop nu och hämta ut ett paket som skickas tillbaka om en timme. Det är från Lyko. De fintade mig jävligt fint på Lyko. För att, som ni såg, innan vi drog till Spanien så var vi i det här köpcentrumet Marieberg. Och då sprang jag in på Lyko och skulle kolla ifall de hade en sån non-brow, en sån ögonbrynsserum. Och de hade inte det inne. Så då sa jag, ja, fuck it, jag får väl köpa den när jag kommer hem från Spanien. Men då säger hon i kassan, nej men köp den här nu. Och du kommer ha den i din brevlåda innan klockan 3 imorgon, alltså dagen efter. Och då tänker jag, men fan vad nice, för att vi skulle resa 2 dagar efter, tidigt på morgonen. Gissa när ögonbrynsserumet kom. Det kom inte dagen efter som hon sa. Så jag köpte ju den där, men jag fick inte den, jag skulle få den dagen efter. Nej, det står när jag var i Spanien så bara, den har kommit nu till Instabox på Coop. Jag bara, och sen har den ju, jag kunde inte hämta ut den, så den har ju skickats tillbaka. Och nu är det min sista chans att hämta ut den, för att jag har valt att få ut den igen. Och om inte jag hämtar ut den nu inom en timme, då skickar de tillbaka den på riktigt liksom. Och jag vet inte fan hur, om jag får pengar tillbaka, eller jag har aldrig varit med om det. Men jag tänker att jag drar och hämtar ut den i alla fall. Jag har på mig såna här riktigt sköna tofflor just nu. För att jag klarar inte av att ha på mig vanliga skor. Mina fötter är fortfarande uppsvällda. Men det var faktiskt väldigt, väldigt skönt. Bra gummi liksom med de här. Nu ska jag bara samla kraft. Att gå in till Coop. Allt känns som en liten mission. Liksom bara man ska gå till toaletten eller någonting. Det är jävligt ont. Okej, jag går in nu. Om 2 minuter. Jag är hemma nu i alla fall. Vi har precis lagt Neo. Att vi ska göra en Q&A. Ha. För att igår så var jag helt död. Jag pallade inte vlogga. Jag bara låg i soffan hela dagen.
Ja, det blir så ibland. Så vi kör en Q&A. Hallå. God morgon. Ja, det var intressant. Alltså, jag är så slut. Jag känner min puls gå i trumhinnorna. Jag har noll energi. Och jag har till och med druckit energidrick idag. Inte för att det ska hjälpa egentligen, men... Och CJ är också slut. Ja, jag är också väldigt trött idag. Alltså, såna här dagar... Men han är inte trött. Han är inte trött. Och det känns så segt för att... Det känns inte segt, det är bara att så här, man vill ju kunna ge energi till honom. Jag fattar vad du menar när du känner så här, jag är så trött. Ja, nej men alltså det är liksom, man gör allt man kan bara för att försöka ge den energin man har kvar. Men det är svårt alltså, man räcker inte riktigt till. Men så länge han är nöjd, det har jag kommit överens om. Det ska ju inte vara att jag känner, även om jag känner att jag är trött, han märker ju inte det. Han har ju jättekul just nu. Det är ju... Det är det viktigaste. Ja, men exakt. Känner att han har roligt. Men du ville ta en nap nu. Ja, jag måste nog göra det faktiskt. För jag är så trött. Mamma är så trött. Jag skulle också vilja ta en nap egentligen. Ja, men du kan ju göra det efter mig sen. Nej, för jag somnade inte på natten. Jag somnade 4 i natt. Ja, men du tog ingen Alvedon. Nej. Sa du. Nej, det gjorde jag inte. Du kanske hade behövt det. Sen är det så jävla varmt. Det är så varmt, I know. Det ska bli kallare nu i natt, tror jag. Wow. Så förhoppningsvis är det lite skönare i rummet när vi ska sova i natt. Ja. Oh. Mm. Neo, du kanske vill vara med när jag gör lite musik då? Jag bara gav micken till honom, så bara, han bara, okej, bror. Okej då, men då ska du få vila lite. Ja. Så tar jag honom här. Du ska också få vila. Så, exakt. Det är lite skedträning här nu. Ja. Ja. Han får lite chiafrön. Som jag har haft. Chiapudding, va? Ja, chiapudding som jag har haft över natten med kokosmjölk. Neo, skeden. Ska använda skeden. Och de är så nöjda här nere. Lite kokosmjölk och lite havremjölk. Och sen har jag mosat i en banan också och gossat runt. Han tyckte det var jättegott. Uh-huh. Jag tänkte han skulle få... Precis, du använder skeden, älskling. Skeden? Kolla här. Ska jag visa om jag får den? Så, titta. För det här tyckte du verkligen om. Så. Och så kan han få skeden igen. Titta, varsågod. Varsågod. Vill du ha skeden? Så han tar den med vänster hand, han kanske blir vänsterhänd. Så, ja, man vet aldrig. Så äter han med höger. Ja, det är den. Men det var väldigt kul att han gillade chia-puddingen. Ja. Det är lite vaniljpulver i också, kom jag på. Om det är någon som vill testa att göra det. Men det är bra fetter och... Det är bra, det är gott helt enkelt. Ja, han verkar tycka det är kul också. Jag tänkte att han ska få ta ett bad här strax. Mm. Försöka hålla ut lite innan han ska sova. Ja. Han var ju så trött när CJ skulle ta sin nap. Så då tänkte jag, okej, men jag lägger honom. För att han börjar klia sig i ögonen och allting. Men när han börjar ligga där och nästan somna. Så får han en hicka. Som var i typ så här 30 minuter. Så han är så här, han bara. Så bara. Bla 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 bla. Och sen till slut så bara. Bla bla bla. Och jag bara, vad fan. Så det blev ju ingen nap för honom till slut. Så han är ju väldigt, väldigt trött. Dags att öppna Lyko-paketet. Och som ni ser så har klockan blivit väldigt mycket. Och det är, ja, jag har haft en otroligt seg dag igen. Alltså det här maratonet, aftermath. Hur mycket ont jag har haft i mina fötter. Och sen att jag inte har kunnat sova på natten. Det har fuckat hela min dygnsrytm. Och jag, precis som innan Spanien, hade kommit in i det här med att gå upp klockan 5. Alltså det satt verkligen. Och ni såg hur lång tid det tog för mig att hamna in i det. Och jag vill hamna in i det igen. Och nu är klockan efter 12. Så det blir ju svårt att göra det imorgon. Men jag ska försöka. Jag ska kanske få brösta och sova lite mindre imorgon i natt. Och bara gå upp tidigt. Jag ska lösa det. Men jag har varit väldigt, väldigt seg. Så ja.
igår och idag, okej, okay, imorgon är det dags att bara så här hämta energi och då såklart, då kommer ju vloggarna bli bättre. Så jag fattar ju för dig nu att det blir så här, fan det bara hoppar och inget händer på dagen och det är för att jag har inte gjort något speciellt idag. Jag har verkligen bara inte gjort något speciellt. Alltså har inte jag vloggat något helt enkelt, men jag beställde ju den här då, som sagt, Nano Brow. Det här, fan jag fick någonting extra i den. Blue Peptides Uplift Cream. Jag vet inte fan vad det här är för något. Men det här är ett serum som jag använder på mina ögonbryn för att de ska bli lite mer fylligare. Det är ingen, så här, det är ingen smink eller någonting sånt, men det är, ja men typ, herregud vad dålig jag är på sånt här. Men det är smäk och sen blöd och sen blöd. Det jag gjorde sist jag köpte den här, det här ska ju räcka i typ 2-3 månader. Men det var att jag ville ha resultat snabbt som fan. Så jag tog på morgon och kväll, vilket det kvittar liksom. Det gör ingen skillnad alls, fick jag reda på efter. Så bäst att ta innan man lägger sig. Så den tog ju slut väldigt fort. Och den här kostar ju ändå en hel del, typ en 500 eller något sånt där. Så ja, jag ska ta bara på kvällar nu. Och ja, fan, alltså mina ögonbryn har verkligen blivit tjockare. För fan vad roligt. Ah. Men jag hörde någonting. Dagens fråga. Skur, skur. Kommentera om du undrar någonting. Dagens fråga kommer ifrån Hannes Viktorsson SP4II. Jag minns att ni planerade att åka och träffa din pappa. Har ni fortfarande planer på det eller hur ligger det till? Ha det bäst. Tack så mycket. Ha det bäst du också. Ja. Vi har faktiskt planer på att träffa min pappa. Vi har däremot inte planerat det mer än så. Än bara så här, okej, vi ska göra det. Och vi tänkte göra det. Det blir så tajt om tid nu med allting med huset och sånt. Och sen blir CJ höggravid. Planen var att vi skulle göra det i början av det här året. Men det har inte blivit av. Så då kanske man kan planera in i början på nästa år i alla fall. Eller någonting sånt. Och verkligen planera in det. Eller att antingen att han kommer hit eller att vi åker dit. Men någonting sånt. Men det är inte någonting som är bortglömt i alla fall. Det är någonting som hade varit kul att göra. Att träffa pappa. Jag har inte träffat honom på, det är fan mer än 10 år. Och när vi snackade FaceTime eller WhatsApp liksom. När man, alltså det känns sjukt. Lite så här, jag vet inte om någon av er inte har liksom haft en förälder närvarande. Men bara haft en förälder när man var väldigt, väldigt liten. Och det är lite så, det blir en väldigt speciell känsla. Det är liksom samma, det är exakt samma pappa som jag minns. Det är bara att man har missat så många år med varandra. Men det här kärnan, barndomsminnet finns kvar. Och det är någonting fint i det, men samtidigt så blir det som att så man har liksom inte varit med. Man känner liksom inte varandra. Man känner inte varandra. Det är det som är det sjuka. Men man känner att man är liksom familj. Vilket är jättesjukt. Så man känner liksom att jag har en connection med den här personen. Ja, vi får se. Ja, jag vill träffa honom i alla fall. Och jag vet att han vill träffa mig. Så. Och jag vet att han vill träffa ni och han vill träffa CJ. Han kommer vilja träffa nya lilla mannen också. Nej, men det kommer bli magiskt. Det vet jag. Ja, det kommer bli väldigt emotional och jag vet inte fan. Du som kollar på den här videon, har du varit med om någonting sånt förut? Att du inte träffat liksom någon förälder på massa år och sen träffat den föräldern. Hur har det känts? Kan inte du kommentera det och bara, jag vill se, ja, men jag vill bara veta hur det kändes. Men ja, det blir allt för idag i alla fall. Så tack så jättemycket för att du kollade. Vi ses igen imorgon med lite mer energi förhoppningsvis. Så tycker jag att du får ha det så jävla bra så länge.